Vägen sugs in i bilen. Vägen sugs in i bilen. Vägen sugs in i bilen, känns det som, och sen kastas den ut igen bakom mig. Asfalten är så mjuk här. Jag sitter i en svävare, glider fram på ett bredband av sammet. Han är nästan i rumpan. Fan vad jobbigt. Alla egosnubbar som inte fattar hur skört livet är. Deras jävla maskiner, maktmaskiner. Som sagt var, jag är en vuxen människa och jag känner mig nästan normal när jag räcker fram ett ICA-kort. Vissa dagar behöver jag inte ens spela. Eller den här är också ganska bra. De där elitsatsningarna i fotbollen redan i nyårsåldern är jävliga. Cake sweet and sour. Soon I bite myself sour up in my Jag är 100% absolut fullständigt övertygad om att hon är helt normal. Otvetydigt normal. Hon är varken bättre eller sämre än jag på att utstråla social förnissa. Och slänger in henne i ett hörn alldeles för hårt. Hon står så här nära och pratar som: om du håller på det här viset får du inte komma hit och leka, jävla unge, fattar du det? Jag ville röja upp i röran. Jag gick till en container och skulle kasta grejer. Men det fanns så fina saker. Tänka sig, i en blå container fann jag dig, eller om du fann mig. Så här. Jag har knappt träffat Morgan, men det hörs ju på namnet att han är cool. Ser du inte att fordonet lever? Ser du inte att den när som helst kan sprätta ut i 90 av egen fri vilja? Blåljusen blänker i mörkret.